Va? Bill Gates har tillgångar på 700 miljarder kronor. 700 miljarder. 700 miljarder kronor. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton. 700 miljarder. Jag undrar hur högt det skulle bli om jag staplade 700 miljarder enkronor på varandra hela vägen upp. Mm. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 1251, 1252, 1253. Måste springa och växla en fas också. Så här mycket pengar tjänar Bill Gates. Eller så här mycket pengar har han på sitt konto. Det stora skillnaden mellan hans konto och mitt konto kan jag avslöja. Men så här mycket pengar har han i alla fall, en karl. Er uppgift blir nu att ta reda på hur hög den här, om man skulle ta ut de här pengarna från banken i en kronor, det skulle bli väldigt besvärligt. Men om vi skulle göra det, hur hög skulle den här stapeln bli? Det är er uppgift tills framöver här. Vi ska ta det här på lektionen. Precis. Så ta reda på hur hög stapeln blir om man tar ut de här pengarna i en kronor och staplar dem på varandra. Sen ska ni också sätta det i relation till någonting. För den här stapeln kommer bli så himla hög så att det kommer bli svårt att beskriva hur hög den är. Det kanske rent av räcker rakt ut i rymden. Och då måste vi sätta det i relation till någonting. Ni får komma på ett bra sätt att beskriva det här på ren svenska. Alltså, beskriv på ett bra sätt hur hög den här stapeln blir. 700 miljarder kronor. Det är helt sjukt.